och damar iväg. Nummer två, Viveka, kommer sist iväg. Nummer ett, pistolsnabb ut före nummer tre, Lymne Alamour. Tre Lymne Alamour tar över från ett pistol, får tryck utifrån av nummer åtta, Bostar, mellan hästar fem, Gunvald. Men nio, Justice Focus, hänger där ute i spåren. Det gör också nummer sex, Chucky. Nummer nio, Justice Focus, mellan nu nummer tre, Lymne Alamour, och åtta, Bostar. Fem, Gunvald, bra placerad i mitten av fältet som fyra. Som femma finns då nummer sex, Chucky, som utvändigt om sig av fyra, Cabanac. Ett pistol går invändigt om sex, Chucky går för ridning just nu. Den här är längre ner i fältet, nummer sju, He-Man Cross, och avslutar gör nummer två, Vivica. Vi har gått in i böjen, 700 meter kvar till mål, nummer tre, Lymne Alamour. Försöker att svara nummer åtta, Bostar. Fyra, Cabanac går starkt. Fem, Gunvald, inbäddad fortfarande mellan hästar. Går dock för ridning. Fem, Gunvald, gör vad som går för att hänga med i det högt uppskruvade tempot. Nummer tre, Lymne Alamour, har fått betala priset. Har halkat ner till sista häst. Ett pistol försöker. Nummer två, Viveka, är sist, ska jag säga. Lymne Alamour ser dock ut att ha gjort sitt. När nummer åtta, Bostar, tog över, får nu omedelbart över sig nummer sju, He-Man Cross, och fyra, Cabanac. Ett pistol går starkt. Fem, Gunvald, tas upp. Gör inte, kommer inte i närheten. Ett pistol utmanar sju, He-Man Cross. Nummer ett pistol går strålande över upploppet. Nummer ett pistol avslutar nästan i överljudsfart. Nummer ett pistol vinner. Mischa Kahns minneslöpning. Före sju, He-Man Cross, fyra, Cabanac.